Personligen vill jag inte dela vad jag utsattes för. För jag vill inte att det ska bli rubriker och Greta har torterats. För det är inte det som är historien här. Det som hände var inte bara att Israel kidnappade oss och torterade oss. Utan att framförallt under ett pågående eskalerande folkmord där Israel uttalat försöker radera hela Gazaremsan och det palestinska folket, den palestinska nationen. Israel återigen bröt internationell rätt och förhindrade humanitär nödhjälp, mediciner, mat, vatten från att komma in till en svältande befolkning. Men det här har sagts tusentals gånger redan och som sagt, det biter inte.